Sitter du med backend eller fronten, Kalle? Alltså jag sitter ju med lite Midland här, va? Ja, ah, fan. Det där kommer vi ingen vart med det. Jo då, det är snart klart. Det är inga problem. Lunch. Och du sitter med Hamm Hotel här, så. Ja, det, jag tycker att det är en bra sajt. Jag tänkte kopiera lite grejer. Ja, ah, men det här funkar inte, Kalle. Det här funkar fan inte. Vad menar du? Ja, men vi måste ju ha en riktig fullstack utvecklare. Men jag har ju skägg. Oh, det sitter inte i skägget. Det gör inte det? Nej, tyvärr alltså. Okej. Men om du vet vad en fullstack utvecklare är, om du kan det här med data, gå in på länken, sök till vårt teknikgäng. Så får du jobba med oss. Ja, Sweklook i surfsäten.